Dags då att köra kvällens avslutande och tionde lopp. De kommer då här och har strax 100 meter till start. Starten har gått i lopp nummer 10. Här kommer nummer 5 Hector Dessa Jan och öppnar snabbt, är på väg till ledningen. Galopp däremot för nummer 4 Storsacke. Fram som 2a 6 Fade Away. Favoriten i loppet ganska lugnt tagen. Så galopperar nummer 1 Moons Aladdin. Finner dock benen. Galopp för 6 Fade Away. Långt ut i spåren och 7 OM Glow Step. Riskkvalificerad nummer 4 Storsacke Anders Zachrisson. Mycket klar ledning här när vi har kommit ur den första svängen. Det har 5 Hector Dessa Jan som kommer upp till halva passeringen, har gjort det på 1.13,5. Fram som tredje nummer 3 Boyra VV. Sedan har vi återkommande nummer 1 Moons Aladdin som är trea på innen. När 3 Boyra VV går ut som första i andra spår har givit andra par utvändigt till 11 Red Rotterdam BMW. Där bakom i dennes rygg, tredje utvändigt, har vi favoriten nummer 8 Dynamic Twister. Men det är Peter Sadell som leder bakom 5 Hector Dessa Jan som är på väg upp till 1000 meter. Lopp 10 handlar om, kommer dit på 17,6. Allra sist i andra spår, nummer 2 Zakappa US. Sedan har vi återkommande 6 Fade Away in i kön. Sist invändigt 9 Chauncey Jones. Strax ut på den sista bortre långsidan, nummer 5 Hector Dessa Jan har täten följd av utvändiga nummer 3 Boyra VV. Nu kommer nummer 8 Dynamic Twister först i tredje spår och då tar det bra. Med där bakom nummer 2 Zakappa US. Som är tvåa i tredje spår ute på den långsidan. Fortsatt så leder nummer 5 Hector Dessa Jan. Som är på väg in i den sista svängen 550 meter från mållinjen. Jobbar vidare. Där ute i spåren gör nummer 8 Dynamic Twister. Där bakom i dennes släptåg som tvåa i tredje spår. Där finns 2 Zakappa US, 3 Boyra VV först i andra. 4 hästar, 5 hästar i den främre träffen. Lucka också för nummer 1 Moons Aladdin. Men när vi kommer in på upploppet så provar nummer 5 Hector Dessa Jan att rycka undan. Får någon längd ner till Boyra VV. Dynamic Twister kommer i tredje. Det är nummer 8 Dynamic Twister som går klart snabbast här mitt i banan. Och är väl på väg mot andra. Raka segern här för Johan Unterstein. Nummer 8 Dynamic Twister.